Lektion 1. Utforska staden. Det bör ta dig cirka 10 minuter till fots att nå de flesta av attraktionerna. Jättebra. Jag tycker om att gå och ta in sevärdheterna. Finns det några landmärken jag borde veta om? Ja, det finns en vacker gammal katedral med invecklade glasmålningar. Katedraler har alltid fantastisk arkitektur. Vad mer finns det att se? Det finns ett historiskt torg med en berömd staty i centrum. Låter som ett bra ställe att ta lite bilder på. Det finns också en charmig flod som rinner genom staden. Vandringar vid floden är alltid fridfulla och avkopplande. Längs flodstranden finns promenadvägar och bänkar. Det är den perfekta platsen för en picknick. Vi borde packa lite snacks. Absolut. Jag ska se till att ta med några läckra godsaker. Jag kan inte vänta med att utforska staden med dig, Anna. Lektion 2. Sightseeingplaner. Hej, Anna. Är du upphetsad över vår kommande resa? Absolut. Jag kan inte vänta med att utforska nya platser. Jag också. Har du gjort några sightseeingplaner? Ja, det finns några platser jag skulle vilja besöka. Vart ska vi gå först? Låt oss börja med det berömda konstmuseet. Den har en imponerande samling. Jag har alltid fascinerats av konst från olika tidsåldrar. Efter konstmuseet kan vi besöka den botaniska trädgården. Att vara omgiven av vackra blommor och växter låter härligt. Hoppas vädret är fint för en uppfriskande upplevelse. Vad är nästa på vår lista? Låt oss utforska det historiska distriktet. Det är fullt av pittoreska butiker och kaféer. Att promenera genom de gamla gatorna låter charmigt. Vi kan också besöka det lokala historiska museet för att lära oss om stadens förflutna. Det är alltid intressant att upptäcka det lokala arvet. Och för att avsluta vår dag kan vi ta en solnedgångskryssning längs floden. Att titta på solnedgången över vattnet kommer att vara hisnande. Låt oss få ut det mesta av vårt sightseeing-äventyr, John. Lektion 3. Idéer för brainstormning. Vi behöver ett nytt team för några nya idéer. Absolut. Att ta in nya perspektiv kan vara mycket fördelaktigt. Under tiden, låt oss se till att upprätthålla en samarbetsmiljö. Det är viktigt. Alla ska känna sig bekväma att dela sina tankar. Vi kan schemalägga regelbundna brainstorming-sessioner för att generera idéer. Det är ett bra sätt att utnyttja teamets kollektiva kreativitet. Vi bör också uppmuntra öppen kommunikation och aktivt deltagande. Definitivt. Alla ska känna sig värderade och hörda under diskussioner. Ibland tycker jag att det hjälper att ta en paus och gå bort från problemet. Det kan ge ett nytt perspektiv och väcka nya idéer. Hur mycket tid tycker du att vi ska avsätta för brainstormning? Jag tror att 45 minuter till en timme kan vara en bra tidsram. Det borde ge oss tillräckligt med tid att utforska olika möjligheter.
Jag brukar springa i 20 minuter, men jag är öppen för att justera mitt schema. Lektion 4. Fitnessrutin. Hej, Anna. Hur ofta tränar du? Jag försöker träna minst 3 gånger i veckan. Det är en bra frekvens. Hur länge håller dina träningspass vanligtvis? Ibland gör jag 45 minuter, beroende på typ av träning. Jag siktar vanligtvis på en 20 minuters körning på morgonen. Löpning är ett bra sätt att få upp din puls och hålla dig i form. Det är bekvämt och hjälper mig att börja dagen med energi. Inkluderar du några andra övningar i din rutin? Ja, jag gör också styrketräningsövningar några gånger i veckan. Det är jättebra. Det är viktigt att arbeta med både cardio och styrka. Jag håller med. Det hjälper till att upprätthålla övergripande kondition och muskelton. Och glöm inte att sträcka före och efter träningen. Sträckning är avgörande för förebyggande av skador och flexibilitet. Absolut. Låt oss hålla oss engagerade i våra träningsrutiner, John. Lektion 5. Matlagningstips. När du lagar risnudlar, se till att blötlägga dem ordentligt. Absolut. Blötläggning hjälper till att mjuka nudlarna innan du lagar mat. Och var försiktig så att du inte överkokar dem. De borde vara al dente. Överkokning kan göra nudlarna grumliga och förlora sin konsistens. Det är viktigt att följa anvisningarna på förpackningen för tillagningstid. Och håll alltid ett öga på nudlarna medan de lagar mat. På så sätt kan du se till att de tillagas till rätt konsistens. När Skölj de dem är med klara, kallt vatten för töm att dem förhindra att de omedelbart klibbar för att ihop. stoppa tillagningsprocessen. Och om du inte använder dem direkt, släng dem med lite olja. På så sätt klumpar de sig inte ihop när de svalnar. Kom ihåg att matlagning av risnudlar kräver uppmärksamhet på detaljer. Lektion 6. Förhandla fram ett rättvist avtal. Jag uppskattar ditt bidrag i förhandlingsprocessen. Tack, John. Det är viktigt att ha öppna och ärliga diskussioner. Absolut. Vårt mål är att nå en rättvis överenskommelse som uppfyller båda våra behov. Vi måste ta hänsyn till varandras intressen och hitta en gemensam grund. Det är viktigt att lyssna på varandra och förstå olika perspektiv. Låt oss fokusera på att hitta ömsesidigt fördelaktiga lösningar. Vi kan utforska alternativ och föreslå kompromisser längs vägen. Det är viktigt att upprätthålla en respektfull och samarbetande atmosfär. Vi bör vara villiga att göra eftergifter och hitta win-win-resultat. Genom att arbeta tillsammans kan vi nå en tillfredsställande överenskommelse. Låt oss hålla kommunikationslinjerna öppna och fortsätta förhandlingarna. Lektion 7. Att välja en restaurang. Jag är på humör att prova en ny restaurang. Några rekommendationer? Tja, det beror på din budget och vilken typ av mat du föredrar. Jag är öppen för olika alternativ. Jag vill bara utforska något annat. Det finns låter en trendig intressant. ny Vilken fusionsrestaurang typ av som har mat fått är bra de recensioner. specialiserade på?
De erbjuder en blandning av asiatiska och medelhavsmakar och skapar unika rätter. Låter som ett kulinariskt äventyr. Jag är glad att ge det ett försök. Se till att kontrollera deras meny online för att se om det passar dina preferenser. Bra idé. Jag ska göra lite research och se om det stämmer överens med vad jag gillar. Och glöm inte att läsa kundrecensioner för att få en uppfattning om matupplevelsen. Absolut. Det är alltid bra att höra om andras erfarenheter. Njut av din middagsupplevelse på den nya restaurangen, John. Lektion 8. Ta en paus. Jag har jobbat non-stop och jag behöver en paus. Det är viktigt att ta pauser för att undvika utbrändhet. Oroa dig inte för att gå tillbaka. Men vad händer om en paus påverkar min produktivitet eller teamets framsteg? Inga bekymmer. Personalen kommer fortfarande att respektera ditt behov av vila och föryngring. Jag antar att du har rätt. Det är viktigt att prioritera egenvård. Absolut. Genom att ta pauser kan du ladda och komma tillbaka uppdaterad. Jag kommer att se till att kommunicera med teamet om mina pausplaner. Det är en bra idé. Öppenhet och öppen kommunikation är nyckeln. Jag kommer också att se till att alla pågående uppgifter delegeras eller hanteras i förväg. På så sätt kan du ta din paus utan att oroa dig för oavslutat arbete. Tack för din förståelse och stöd, Anna. Du är välkommen, John. Kom ihåg att ta hand om dig själv är viktigt. Lektion 9. Välja en semesterdestination. Jag funderar på att planera en semester. Jag kanske gillar Costa Rica eller Bali. Båda låter underbara. Hur föreslår du att vi väljer mellan de två? Vi kan överväga faktorer som tillgängliga aktiviteter och kostnaden för resor. Det är en bra utgångspunkt. Costa Rica är känt för sin ekoturism och äventyrssporter. Ja, det erbjuder möjligheter till vandring, ziplining och utforska regnskogar. Bali, å andra sidan, är känt för sina vackra stränder och livliga kultur. Det är också känt för sina yogaretreater och andliga upplevelser. Vi bör också överväga resekostnader och visumkrav för varje destination. Det är sant. Vi måste se till att vår budget stämmer överens med kostnaderna. Dessutom, vi kan undersöka vädret under våra avsedda resedatum. Bra poäng. Vi vill se till att vädret är lämpligt för de aktiviteter vi planerar. Låt oss samla mer information och fatta ett välgrundat beslut tillsammans. Lektion 10. Dela chokladkakor. Jag bakade några chokladkakor och de var en hit. Åh, jag älskar chokladkakor. Kan du dela receptet med mig? Visst. Det är ett klassiskt recept med smör, socker, mjöl och naturligtvis chokladflis. Använder du några speciella tekniker för att göra dem extra läckra? Jag gillar att kyla degen innan jag bakar. Det hjälper kakorna att behålla sin form. Det är ett bra tips. Jag ska se till att prova det när jag bakar dem.
Och glöm inte att använda högkvalitativa chokladchips för bästa smak. Jag kommer att ha det i åtanke. Tack för att du delar med dig av ditt recept, John. Du är välkommen, Anna. Njut av kakorna. Lektion 11. Boka boende. Jag planerar en resa och vill säkerställa tillgänglighet, särskilt under högsäsonger. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det är viktigt att boka boende i förväg. Hur långt i förväg föreslår du att du gör bokningar? Det beror på destinationen och tiden på året. Vissa platser fylls snabbt. Ska jag överväga att boka direkt med hotell eller använda reseplattformar online? Båda alternativen har sina fördelar. Onlineplattformar erbjuder ett brett utbud av val. Jag kommer att ha det i åtanke. Jag vill se till att jag har alternativ att välja mellan. Dessutom kan läsning av recensioner från tidigare gäster hjälpa dig att fatta ett välgrundat beslut. Bra poäng. Det är bra att veta om andras erfarenheter. Slutligen, glöm inte att kontrollera avbokningsreglerna innan du gör en bokning. Rätt. Flexibilitet är viktigt vid oförutsedda förändringar i planerna. Lektion 12. Skapa en grön oas. Jag vill skapa min egen gröna oas hemma. Det är en underbar idé. Du är välkommen. Det är en givande upplevelse. Hur föreslår du att jag börjar? Börja med några att välja specifika växter som du trivs rekommenderar inomhus för och passar nybörjare? din livsstil. Spindelväxter, potthos och ormväxter är underhållsfria och bra för nybörjare. Jag ska se till att få dem. Några tips för att ta hand om inomhusväxter. Kom ihåg att vattna dem på lämpligt sätt. Ge tillräckligt med solljus och tillfällig befruktning. Jag ställer in påminnelser om att vattna dem regelbundet och hitta lämpliga platser med tillräckligt med solljus. Det är en bra plan. Din gröna oas kommer att ge skönhet och en känsla av lugn. Jag är glad att se hur det förvandlar mitt vardagsrum. Tack, Anna. Du är välkommen, John. Njut av din resa in i världen av trädgårdsarbete inomhus. Lektion 13. Komma igång med trädgårdsarbete. Jag vill börja trädgårdsarbete. Jag behöver en spade, kratta, vattenkanna och några trädgårdshandskar. Det är viktiga verktyg att ha. De hjälper dig att komma igång på din trädgårdsresa. Var föreslår du att jag köper dessa trädgårdsredskap? Du kan kolla lokala trädgårdsbutiker eller till och med online-marknadsplatser för ett brett urval. Ska jag investera i högkvalitativa verktyg eller är grundläggande tillräckliga för en nybörjare? Att börja med grundläggande verktyg är bra, men att investera i kvalitetsverktyg kan göra upplevelsen roligare. Det är vettigt. Jag vill ha verktyg som håller och är bekväma att använda. Det är också viktigt att överväga vilken typ av trädgårdsarbete du planerar att göra. Olika verktyg kan behövas för specifika uppgifter. Jag kommer att ha det i åtanke och välja verktyg som passar mina trädgårdsbehov. Lektion 14. Utforska grannskapet. Jag har nyligen flyttat till ett nytt grannskap. Finns det några bra restauranger i närheten?
Det är spännande. Jag är säker på att du hittar några bra matalternativ. Har du några rekommendationer för specifika kök eller typer av restauranger? Det beror på dina preferenser. Vilken typ av mat tycker du om? Jag är öppen för att prova olika kök. Jag tycker om att utforska nya smaker. I så fall föreslår jag att du frågar lokalbefolkningen om deras favoritplatser eller kontrollerar recensioner online. Det är en bra idé. Att få rekommendationer från lokalbefolkningen kan leda till dolda pärlor. Att utforska området till fots kan också hjälpa dig att upptäcka restauranger som du kanske inte hittar annars. Jag gillade att ta promenader, så det låter som ett bra sätt att hitta nya ställen att äta. Absolut. Det är ett underbart sätt att fördjupa dig i den lokala kulturen och kulinariska scenen. Jag ser fram emot att upptäcka några läckra matupplevelser. Tack, Anna. Du är välkommen, John. Njut av att utforska ditt nya grannskap. Lektion 15. Rekommendationer för brädspel. Har du spelat några roliga brädspel nyligen? Ja, det har jag. Du bör definitivt prova Scrabble och Clue. De är verkligen utmanande och roliga. Jag har hört talas om Scrabble och Clue, men jag har aldrig spelat dem. Hur fungerar de? Scrabble är ett ordspel där spelare skapar ord på ett bräde med hjälp av bokstavsplattor. Clue är ett mysterielösande spel där spelare drar slutsatsen vem som begått ett brott. Ordförråd och deduktionsförmåga. Är de lämpliga för olika gruppstorlekar eller bättre för specifikt antal spelare? Scrabble kan spelas med 2 till 4 spelare, medan Clue är bäst med 3 till 6 spelare. Det är bra att veta. Jag kan spela dem med vänner eller till och med njuta av dem solo. Absolut. De är mångsidiga och kan ge timmar av underhållning. Lektion 16. Utforska den lokala parken. Jag besökte nyligen en lokal park, och det var hisnande. Har du varit där? Har du besökt Park Gål också? Det är en vacker park med fantastisk natur. Ja, det gjorde jag. Parkens naturliga skönhet var fängslande. Den fridfulla atmosfären och frodiga grönskan gör det till en perfekt plats att koppla av och varva ner. Hade du en chans att utforska vandringslederna eller några specifika attraktioner i parken? Ja, jag tog en lugn promenad längs vandringslederna och njöt av den pittoreska utsikten. Parken erbjuder en underbar möjlighet att få kontakt med naturen och uppskatta dess underverk. Det är fantastiskt att ha en så hisnande park i närheten. Jag kommer definitivt att besöka igen. Jag är glad att du gillade det. Parker som Park Gål ger en lugn tillflyktsort för alla att njuta av. Lektion 17. Resetips. Jag planerar en resa snart. Några råd om hur du håller viktiga dokument säkra när du reser. Det är en bra poäng. Det är viktigt att hålla dem på ett säkert ställe. Vad skulle du rekommendera för att hålla dokument säkra när du är på språng? En researrangör eller en säker påse kan vara användbar för att lagra dokument som pass, ID och biljetter.
Ska jag ha dem med mig hela tiden eller lämna dem på hotellet? Det är bäst att ha dem med dig, helst i en väska som alltid är i sikte. Det är vettigt. Jag vill inte riskera att förlora dem eller få dem stulna. Överväg också att göra digitala kopior av dina dokument och lagra dem säkert i molnet eller e-post. Det är en bra idé som backup. Jag kommer definitivt att göra det. Kom ihåg att vara försiktig och medveten om din omgivning, särskilt i trånga områden. Lektion 18. Utforska undervattensvärlden. Jag har hört att snorkling i detta område är fantastiskt. Har du provat det? Definitivt. Snorkling är ett underbart sätt att utforska den färgglada undervattensvärlden. Vilken typ av marint liv kan vi förvänta oss att se när vi snorklar? Du kommer sannolikt att stöta på livliga korallrev, tropiska fiskar och kanske till och med havssköldpaddor eller rockor. Det låter otroligt. Jag är glad att bevittna skönheten under ytan. Snorkelturer är ofta tillgängliga, där erfarna guider kan ta dig till de bästa platserna. Det är fantastiskt att veta. Jag skulle känna mig mer bekväm att ha en guide att visa mig runt. De kan tillhandahålla utrustning och säkerställa din säkerhet medan du njuter av det fascinerande undervattenslandskapet. Jag kan inte vänta med att dyka in och bevittna havets underverk från första hand. Det är en oförglömlig upplevelse. Njut av ditt snorklingäventyr. Lektion 19. Säker förvaring på hotell. Jag planerar en resa och undrade om säkerheten med att lagra värdesaker på ett hotell. Oroa dig inte. De flesta hotell erbjuder säkra förvarningsalternativ för gästernas tillhörigheter. Det är lugnande. Hur fungerar det? Kommer jag att ha tillgång till mina varor när jag behöver dem? Hotell erbjuder ofta värdeskåp eller värdeskåp på rummet för gäster att lagra sina värdesaker. Det låter bekvämt. Måste jag ta med mitt eget lås eller nyckel? Nej, du har en unik nyckel för att komma åt din låda. Hotellet kommer att tillhandahålla det vid incheckningen. Det är bekvämt. Det är bra att veta att mina tillhörigheter kommer att vara väl skyddade under min vistelse. Absolut. Det är ett pålitligt sätt att hålla dina värdefulla föremål säkra och ge dig sinnesfrid. Lektion 20. Expandera till internationella marknader. Vår verksamhet har gått bra lokalt. Vad sägs om att expandera till internationella marknader? Det är en bra idé. Att ge sig in på internationella marknader kan ge nya möjligheter till tillväxt. Vilka är några viktiga faktorer vi bör tänka på innan vi expanderar globalt? Det är viktigt att undersöka efterfrågan på marknaden, kulturella skillnader och lagkrav i målländerna. Jag håller med. Vi måste förstå de lokala sederna och reglerna för att lyckas på nya marknader. Det är också viktigt att anpassa våra produkter och marknadsföringsstrategier för att tillgodose internationella kunder. Definitivt. Vi bör sträva efter att tillhandahålla värde och tillgodose kundernas specifika behov på varje marknad.
Dessutom kan det vara fördelaktigt att bygga relationer med lokala partners eller anställa anställda som är bekanta med målmarknaden. Att expandera internationellt kräver noggrann planering och en vilja att anpassa sig. Det är en spännande möjlighet till tillväxt. Absolut. Det kan öppna dörrar till en bredare kundbas och hjälpa oss att trivas på den globala marknaden. Lektion 21. Sträva efter personliga passioner. Jag har funderat på att driva en personlig passion nyligen. Det är roligare när det bara är en personlig passion, tycker du inte? Absolut. När din passion är något du gör för dig själv, det ger enorm tillfredsställelse. Det är fantastiskt att ha något som ger glädje utan yttre tryck eller förväntningar. Det är förståeligt. När det enbart är för din egen uppfyllelse, låter det dig uttrycka dig fritt. Exakt. Det är ett sätt att utforska dina intressen och vårda din kreativitet utan några begränsningar. Att ha en personlig passion kan också ge en välbehövlig flykt från vardagens krav. Det är en underbar känsla att fördjupa sig i något du älskar, även om det bara är för en liten stund. Det kan vara en källa till föryngring och ett sätt att hitta balans mitt i våra livs hektiska liv. Jag är glad att vi delar samma perspektiv. Att sträva efter personliga passioner är verkligen berikande. Lektion 22. Morgonstunder av fred. Jag tycker att den tidiga morgonen är en perfekt tid för stunder av lugn innan dagen börjar. Håller du inte med? Jag känner på samma sätt. Det finns ett lugn på morgonen som sätter en positiv ton för dagen. Det är en tid då världen fortfarande vaknar, och det finns en känsla av lugn i luften. Det är sant. Det ger en möjlighet till reflektion, tacksamhet och inställning av avsikter för dagen framöver. Jag njuter av tystnaden och ensamheten, så att jag kan samla mina tankar och förbereda mig för vad som kommer att komma. Det är också en idealisk tid för egenvårdsaktiviteter som meditation, journalföring eller helt enkelt njuta av en kopp te. De fridfulla stunderna på morgonen hjälper mig att närma mig dagen med ett klart sinne och ett fridfullt hjärta. Det är en dyrbar tid att få kontakt med oss själva innan omvärldens upptagenhet tar över. Jag är glad att vi uppskattar värdet av dessa morgonstunder av fred. De gör verkligen skillnad. Lektion 23. Planera en fest. Jag gillar de idéerna till festen. Var ska vi gå för att hitta dessa festtillbehör? Det finns flera alternativ. Vi kan kolla in festvarubutiker i området eller till och med titta online. Det är ett bra förslag. Jag tror att surfa online kommer att ge oss ett brett utbud av alternativ att välja mellan. Absolut. Onlinebutiker har ofta ett stort urval och bekväma leveransalternativ. Har du några specifika webbplatser i åtanke där vi kan hitta festtillbehör? Det finns populära onlinehandlare som Amazon och Party City som erbjuder ett brett utbud av festtillbehör. Det låter bekvämt. Vi kan utforska deras webbplatser och se vad de har att erbjuda. Dessutom kan vi också kolla in lokala festbutiker i vårt grannskap för en mer personlig touch. Det är en bra idé.
Det är alltid trevligt att stödja lokala företag när det är möjligt. Definitivt. De kan ha unika och specialiserade föremål som kan ge en speciell touch till vår fest. Jag är glad att vi har alternativ. Låt oss börja med att titta online och sedan utforska lokala butiker om det behövs. Lektion 24. Bestäm vad du ska beställa. Det är en bra dag. Några förslag på vad du ska beställa? Vad sägs om att prova något nytt? Vi kan utforska ett kök som vi inte har provat förut. Det låter spännande. Har du något specifikt kök i åtanke? Vi kan prova thailändsk mat. Det är känt för sina smakrika och aromatiska rätter. Det är ett bra förslag. Jag har hört att thailändsk mat har en bra balans mellan söta, kryddiga och salta smaker. Ja, det är en läcker kombination. Vi kan beställa rätter som pad thai, green curry eller tom yum soup. Jag gillar ljudet av det. Låt oss utforska några lokala thailändska restauranger i området och kolla deras menyer. Det är en bra plan. Vi kan läsa recensioner och se vilka platser som rekommenderas starkt. När vi väl har bestämt oss för en restaurang kan vi beställa och njuta av en välsmakande och äventyrlig måltid. Det är ett roligt sätt att prova något nytt och utöka våra kulinariska horisonter. Jag ser fram emot det. Låt oss hitta en thailändsk restaurang och göra vår beställning. Lektion 25. Hitta billiga tillbehör. Jag har funderat på att lägga till några billiga tillbehör till vårt vardagsrum, som kuddar eller mattor. Vad tycker du? Det är en bra idé. Tillbehör som kuddar och mattor kan verkligen förbättra utseendet och känslan av ett utrymme. Jag håller med. De kan lägga till färg, textur och en mysig atmosfär i rummet utan att bryta banken. Definitivt. Vi kan leta efter budgetvänliga alternativ i heminredningsbutiker eller till och med marknadsplatser online. Jag har hört att begagnade butiker också kan vara en skattkista för unika och prisvärda tillbehör. Det är sant. Sparsamhetsbutiker har ofta dolda pärlor som kan ge karaktär till vår heminredning. Vi kan också överväga det i projekt för att skapa våra egna personliga tillbehör till en lägre kostnad. Det är en kreativ idé. Att göra våra egna kuddar eller återanvända gamla tyger till mattor kan vara ett roligt projekt. Jag gillar det. Det ger en personlig touch och låter oss visa upp vår kreativitet. Låt oss utforska olika alternativ och källor för att hitta de bästa erbjudandena på billiga tillbehör till vårt vardagsrum. Låter som en plan. Vi kan börja med att besöka några lokala butiker och kontrollera onlineplattformar för prisvärda fynd. Lektion 26. Söker mer hjälp. Hej, har du någonsin funderat på var vi kan hitta mer hjälp för vårt projekt? Det är en bra poäng. Ibland är det bra att söka hjälp när vi behöver det. Verkligen. Det kan spara tid och ansträngning, särskilt om vi har att göra med en komplex eller okänd uppgift. Ett alternativ är att anställa proffs som är specialiserade på det område vi behöver hjälp med. Det är sant. De har expertis och erfarenhet för att vägleda oss och se till att jobbet görs ordentligt.
Vi kan också överväga att söka hjälp från vänner eller familjemedlemmar som har kunskap eller färdigheter inom det specifika området. Det är en bra idé. Att få hjälp från någon vi känner och litar på kan göra processen bekvämare och roligare. Dessutom, det finns onlinegrupper och forum där vi kan ställa frågor och söka råd från personer med liknande intressen eller erfarenheter. Det är en värdefull resurs. Vi kan utnyttja den kollektiva visdomen i ett samhälle och lära av deras insikter. Låt oss utforska dessa olika vägar och hitta rätt typ av hjälp som överensstämmer med våra projektbehov. Håller med. Det är viktigt att inse när vi kan dra nytta av hjälp och vidta åtgärder för att söka efter det. Lektion 27. Pizzapålägg. Jag är på humör för pizza ikväll. Vilka pålägg brukar du gå för? Jag brukar välja mozzarellaost, pepperoni och några skivade grönsaker som paprika och lök. Det låter läckert. Jag gillar kombinationen av smaker och texturer. Det är ett klassiskt val som aldrig besviker. Den smälta osten, salta pepperoni och grönsakernas färskhet fungerar bra tillsammans. Jag håller med. Det är en balanserad och tillfredsställande kombination. Har du några andra favoritpålägg? Ibland gillar jag att bita upp det och lägga till några spenatblad för lite grönska och tillsatta näringsämnen. Det är en bra idé. Spenat ger pizzan en fräsch och lättjordig smak. Dessutom är det ett bra sätt att införliva några gröna i vår måltid. Jag ska se till att de är skarpa och smakrika. Jag uppskattar det. Det är trevligt att ha en mängd olika pålägg att välja mellan för att passa våra preferenser. Absolut. Pizza är en mångsidig maträtt som gör att vi kan bli kreativa och anpassa den efter vår smak. Låt oss beställa en pizza med våra favoritpålägg och njut av en tillfredsställande måltid ikväll. Lektion 28. Alternativ för pizzaskorpa. När det gäller pizza, föredrar du typen av skorpa? Personligen tycker jag om en tunn och krispig skorpa. Det ger en fin krunk till pizzans övergripande struktur. Det är ett bra val. Tunna skorpizzor är lätta och låter smakerna på påfyllningarna lysa. Jag gillar också tuggbarheten i en traditionell handkastad skorpa. Den har en tillfredsställande konsistens. Det är sant. Handkastade skorpor kan vara lite tjockare och ge en hjärtligare bit. Ett annat alternativ att överväga är en fylld skorpa. Det lägger till ett extra lager ost eller andra fyllningar för en mer njutbar upplevelse. Fyllda skorpor är definitivt en god bit. De lägger till ett överraskningselement och extra ostighet till varje bit. I slutändan handlar det om personliga preferenser. Vissa människor tycker om tjocka, degiga skorpor, medan andra föredrar glutenfria eller blomkålsskorpor. Det är skönheten i pizza. Det finns så många skorpalternativ tillgängliga för att passa olika smaker och kostbehov. Låt oss välja den typ av skorpa som tilltalar oss mest och göra vår pizzaupplevelse ännu roligare. Håller med. Oavsett om det är tunt och krispigt eller tjockt och segt, pizza är alltid en publikglädje. Lektion 29. Valutaväxling. Jag ska snart resa till ett främmande land
och jag måste byta lite valuta. Vet du vad jag kan göra det? Inga problem. Det finns valutaväxlingstjänster på flygplatser, banker och vissa resebyråer. De kan hjälpa dig att konvertera dina pengar. Det är bra att veta. Jag kommer att se till att hitta en pålitlig plats med konkurrenskraftiga priser. Det är också en bra idé att kontrollera växelkurserna i förväg för att säkerställa att du får en rättvis affär. Jag kommer att ha det i åtanke. Ska jag ta med kontanter eller använda mitt kreditkort när jag reser? Det är alltid en bra idé att ha lite kontanter till hands för små utgifter eller platser som kanske inte accepterar kort. Det är vettigt. Jag byter lite kontanter då. Kan jag också få några mindre räkningar för bekvämlighet? Visst, att ha mindre räkningar kan vara användbart för dricks, kollektivtrafik eller små inköp. Jag kommer att begära mindre valörer när jag byter valuta. Tack för råd. Lektion 30. Boka en tjänst. Jag måste boka en tjänst som kostar $30 per timme. Kan jag boka en tidslucka i förväg? Ja, du bör kunna boka en tidslucka genom att kontakta tjänsteleverantören direkt. Det är bra att veta. Jag kommer att kontakta dem och fråga om deras tillgänglighet. Se till att ge dem nödvändiga detaljer, till exempel datum och varaktighet du behöver. Jag ger dem all information de behöver så att de kan tillgodose min begäran. Det är alltid en bra idé att boka i förväg, särskilt om tjänsten är mycket efterfrågad. Jag håller med. Jag vill säkra min föredragna tidslucka för att undvika schemaläggningskonflikter. När du har gjort bokningen kommer de att bekräfta bokningen och ge dig ytterligare instruktioner om det behövs. Jag kommer att följa deras instruktioner och göra nödvändiga arrangemang. Tack för hjälpen. Du är välkommen. Jag hoppas att allt går smidigt med din bokning. Lektion 31. Toppmöte om klimatförändringar. Vad tänker du på? Klimatmötet har skapat rubriker den senaste tiden. Ja, det är en avgörande händelse där världsledare samlas för att ta itu med den brådskande frågan om klimatförändringar. Det är inspirerande att se länder vidta kollektiva åtgärder för att mildra effekterna av klimatförändringarna. Absolut. Toppmötet ger en plattform för diskussioner om hållbara lösningar och vikten av miljövård. Det är en global insats för att skapa en mer hållbar framtid för kommande generationer. Toppmötet ökar också medvetenheten om behovet av individer att göra miljövänliga val i sitt dagliga liv. Varje liten åtgärd räknas när det gäller att skydda vår planet. Vi kan alla bidra till att minska koldioxidutsläppen och bevara naturresurserna. Exakt. Det är viktigt att hålla sig informerad om den senaste utvecklingen och stödja initiativ som främjar en grönare livsstil. Klimatmötet fungerar som en påminnelse om att vi alla har en roll att spela för att skapa en hållbar och motståndskraftig värld. Låt oss vara engagerade och fortsätta att stödja insatser som tar itu med klimatförändringar och skyddar vår miljö. Lektion 32. Planering för utomhusaktiviteter. Vädret är vackert idag.
Vi borde planera några utomhusaktiviteter. Det är en bra idé. Det är alltid uppfriskande att spendera tid utomhus. Vi bör kontrollera väderprognosen för att säkerställa att den förblir gynnsam hela dagen. Bra tänkande. Det är viktigt att vara beredd på eventuella förändringar i väderförhållandena. Vi bör också överväga vilken typ av aktivitet vi vill göra och samla in nödvändig utrustning. Ja, låt oss göra en lista över de saker vi behöver, till exempel solskyddsmedel, vattenflaskor och bekväma skor. Det är också en bra idé att ta med lite snacks och ett första hjälpen-kit, för säkerhets skull. Vi bör välja en lämplig plats för vårt utomhusäventyr, oavsett om det är en park, strand eller vandringsled. Absolut. Att undersöka platsen i förväg kan hjälpa oss att hitta de bästa platserna att utforska. Slutligen, låt oss informera någon om våra planer och beräknad returtid för säkerhetsändamål. Bra poäng. Det är viktigt att prioritera vår säkerhet och låta någon veta om var vi befinner oss. Med alla dessa förberedelser på plats är vi redo att njuta av en fantastisk dag utomhus. Jag ser fram emot det. Låt oss få ut det mesta av detta vackra väder och ha en minnesvärd tid. Lektion 33. Hotellbekvämligheter. Det är bekvämt. Jag letar efter ett hotell för min kommande resa. Har någon av dem en pool? Ja, många hotell erbjuder poolar som en av deras bekvämligheter för gästerna att njuta av. Det är fantastiskt. Jag älskar att simma. Kan jag begära ett rum med utsikt över poolen? Absolut. När du gör din bokning kan du nämna att du föredrar ett rum med utsikt över poolen. Det skulle vara jättebra. Jag njuter av att vakna upp till en vacker utsikt på morgonen. Jag är säker på att hotellpersonalen kommer att göra sitt bästa för att tillgodose din begäran, beroende på tillgänglighet. Tack för informationen. Jag ska se till att nämna det när jag bokar mitt rum. Du är välkommen. Jag hoppas att du har en underbar vistelse och njuter av poolen. Lektion 34. Tillgång till gymmet. Jag letar efter ett hotell som ger tillgång till ett gym. Har du några rekommendationer? Ja, många hotell har fitnessfaciliteter som är tillgängliga för gäster att använda. Det är fantastiskt att höra. Jag gillar att vara aktiv även när jag reser. Att ha tillgång till ett gym gör att du kan behålla din träningsrutin när du är borta hemifrån. Definitivt. Det är viktigt för mig att hålla jämna steg med mina träningspass. När du gör din bokning kan du fråga om hotellets gym och deras öppettider. Jag ska se till att göra det. Det är viktigt för mig att ha tillgång till ett välutrustat gym. Jag är säker på att du hittar ett hotell som uppfyller dina fitnessbehov. Njut av dina träningspass under din resa. Lektion 35. Minimera telefondistraktioner. Jag funderar på att stänga av aviseringar på min telefon. Det är smart, eller hur? Absolut. Det kan hjälpa dig att hålla fokus och undvika att bli distraherad av ständiga aviseringar. Jag blir ofta sidofälld när min telefon fortsätter att surra med varningar.
Genom att stänga av aviseringar kan du prioritera dina uppgifter och ge din odelade uppmärksamhet åt vad du gör. Låter som en bra plan. Jag vill vara mer närvarande och produktiv hela dagen. Det är en enkel justering som kan göra stor skillnad i din förmåga att hålla fokus och engagerad. Jag ska ge det ett försök och se hur det påverkar min dagliga rutin positivt. Det är ett bra tankesätt. Jag är säker på att du kommer att märka fördelarna med att minimera telefondistraktioner. Lektion 36. Förpackningsljus. Har du något incheckat bagage för vår resa? Nej, jag bestämde mig för att resa lätt den här gången. Jag föredrar att bara ta med en handväska. Det är ett smart val. Det kan spara tid och göra reseupplevelsen bekvämare. Att packa lätt gör att jag också kan vara mer flexibel och mobil under min resa. Jag borde också överväga att packa lättare. Det är lättare att flytta runt utan skrymmande bagage. Absolut. Dessutom behöver du inte oroa dig för att vänta vid bagageutlämningen eller risken för förlorat bagage. Jag ska försöka effektivisera min packning och ta med bara det väsentliga. Det är ett bra tillvägagångssätt. Du kommer att uppskatta friheten och enkelheten att resa med mindre bagage. Jag ser fram emot att uppleva fördelarna med att resa lätt. Lektion 37. Fridfull reträtt vid sjön. Jag hittade ett vackert hotell för vårt team retreat. Det ligger inbäddat vid en sjö och har fantastisk utsikt. Det låter fantastiskt. En plats vid sjön skulle skapa en lugn atmosfär för vår reträtt. Hotellet erbjuder även utomhusaktiviteter som kajakpaddling och vandring. Perfekt för teambuildingövningar. Att vara omgiven av naturen kan inspirera till kreativitet och ge en uppfriskande förändring av landskapet för alla. Absolut. Plus, den hisnande utsikten kommer säkert att lämna ett bestående intryck på våra teammedlemmar. Det är viktigt att skapa en minnesvärd upplevelse som främjar teambindning och samarbete. Jag håller med. Denna reträtt vid sjön kommer att vara den perfekta miljön för vårt team att ansluta och växa tillsammans. Jag är glad över att se den positiva inverkan det kommer att ha på vårt teamdynamik och produktivitet. Lektion 38. Inklusive regionkontoret. När vi planerar den kommande konferensen ska vi inkludera teamet från vårt regionkontor. Ja, vi borde definitivt inkludera dem. Deras närvaro kommer att bidra till ett mer mångsidigt och inkluderande evenemang. Att inkludera regionkontoret kommer också att ge en möjlighet till samarbete mellan team och kunskapsdelning. Det är viktigt att främja en känsla av enhet och stärka relationerna mellan olika grenar av vår organisation. Absolut. Konferensen kommer att vara en plattform för utbyte av idéer och bygga ett starkt nätverk. Genom att involvera regionkontoret kan vi utnyttja deras expertis och utnyttja deras unika perspektiv. Jag är övertygad om att deras deltagande kommer att berika konferensen och skapa en mer omfattande upplevelse för alla deltagare. Jag ser fram emot de värdefulla bidrag och kontakter som kommer att göras med det regionala teamet. Lektion 39. Tillgänglighet för helgen.
Föredrar du lördag eller söndag för vårt TIA-möte? Varje dag funkar för mig. Jag är flexibel med mitt schema. Vad sägs om dig? Finns det en specifik dag som passar dig bättre? Jag har öppet både lördag och söndag. Låt oss välja den dag som fungerar bäst för majoriteten. Det låter rättvist. Vi överväger allas tillgänglighet och hittar en lämplig dag för TIA-mötet. Det är viktigt att se till att alla kan delta aktivt i mötet. Absolut. Vi vill maximera produktiviteten och engagemanget för våra teammedlemmar. Låt oss samla allas preferenser och välja den dag som rymmer flest människor. Lektion 40. Vegetariskt alternativ. Finns det ett vegetariskt alternativ på menyn för vårt evenemang? Ja, vi har en utsökt grönsaksstek som våra cateringfirmor kan förbereda. Det är fantastiskt att höra. Det är viktigt att tillhandahålla kostalternativ för alla deltagare. Absolut. Vi vill vara inkluderande och tillgodose olika kostbehov och preferenser. Att erbjuda ett vegetariskt alternativ säkerställer att alla kan njuta av måltiden utan några begränsningar. Vi kommer att se till att kommunicera tillgängligheten av grönsaksrör till alla deltagare. Det är viktigt att ta hänsyn till våra gästers olika behov och skapa en inkluderande miljö. Genom att erbjuda ett vegetariskt alternativ kan vi tillgodose ett bredare utbud av kostbehov och preferenser. Lektion 41. Anpassa våra hem. Hur kan vi verkligen göra våra hem till våra egna? Ett sätt är att integrera personliga detaljer som familjefoton och meningsfulla konstverk. Att lägga till element som har sentimentalt värde kan skapa en känsla av värme och komfort. Vi kan också välja möbler och inredning som återspeglar vår personliga stil och preferenser. Att anpassa våra bostadsutrymmen med unika bitar kan få våra hem att känna sig mer speciella och personliga. Det är viktigt att skapa en miljö som resonerar med våra individuella smaker och intressen. Genom att anpassa våra hem kan vi uttrycka vår identitet och skapa ett utrymme som återspeglar vem vi är. Genom att införa vår personliga touch kan vi förvandla våra hus till hem som verkligen tillhör oss. Lektion 42. Utforska hobbyer. Vad är din favorithobby? Jag älskar trädgårdsarbete och odling av grönsaker. Det är otroligt tillfredsställande att odla min egen mat. Det låter underbart. Trädgårdsskötsel kan vara både avkopplande och givande. Det är ett bra sätt att få kontakt med naturen och bevittna växternas skönhet när de växer. Har du några tips till någon som är intresserad av att starta en trädgård? Börja smått och välj växter som passar ditt klimat och tillgängliga utrymme. Det är bra råd. Det är viktigt att överväga de praktiska aspekterna innan du dyker in. Glöm inte att ge dina växter ordentlig vård och uppmärksamhet, som att vattna och gödsla dem regelbundet. Jag kommer att ha det i åtanke. Trädgårdsskötsel verkar vara en uppfyllande och trevlig hobby att bedriva. Det är det definitivt. Det låter dig vårda och bevittna tillväxten av levande saker,
vilket kan vara otroligt tillfredsställande. Lektion 43. Att hantera en dålig dag. Okej, oroa dig inte. Du har bara en dålig dag. Det känns överväldigande, men jag ska försöka vara positiv och driva igenom. Kom ihåg att ta djupa andetag och ge dig själv lite egenvård. Jag tar en kort paus och försöker slappna av innan jag tar itu med saker igen. Ibland kan en liten paus göra stor skillnad i hur vi mår. Jag ska också påminna mig själv om att imorgon är en ny start och en chans till en bättre dag. Det är andan. Håll huvudet uppe och vet att bättre tider är framför dig. Tack för uppmuntran. Det är tröstande att ha någon som förstår. Vi har alla utmanande dagar, men det är viktigt att komma ihåg att de inte definierar oss. Du har rätt. Jag ska fokusera på den större bilden och inte låta den här dåliga dagen ta mig ner. Du har det här. Håll dig motståndskraftig, och saker kommer att bli bättre snart. Lektion 44. Välja matvaror. Några tips om hur du väljer mat i mataffären. Kontrollera utgångsdatumet och se till att det inte närmar sig slutet. Det är viktigt för att säkerställa produktens färskhet och kvalitet. Kontrollera också förpackningen för tecken på skador eller manipulering. Det är viktigt att välja objekt som är ordentligt förseglade och i gott skick. Ett annat tips är att läsa ingredienslistan och näringsinformation. Att vara medveten om vad vi konsumerar hjälper till att göra hälsosammare val. Slutligen jämför priser och överväga eventuella specialerbjudanden eller rabatter. Det är ett smart sätt att spara pengar när du handlar mat. Genom att följa dessa tips kan vi fatta välgrundade beslut och välja de bästa produkterna för våra behov. Lektion 45. Planera en resa. Jättebra. Låt oss boka flyg och hotell. Ska vi hyra en bil för bekvämlighet? Att hyra en bil kan göra det lättare att ta sig runt och utforska området. Det är sant. Det ger oss större flexibilitet under resan. Vi bör också överväga kostnaden och tillgängligheten för parkering på våra boenden. Bra poäng. Vi vill inte belastas med höga parkeringsavgifter eller begränsade platser. Dessutom kan vi undersöka kollektivtrafikalternativ i destinationen. Att använda kollektivtrafik kan vara ett kostnadseffektivt och miljövänligt alternativ. Det är också värt att kontrollera om det finns några lokala transportkort eller rabatter tillgängliga. Det är en smart idé. Det kan hjälpa oss att spara pengar på transportkostnader. Sammantaget, låt oss väga för- och nackdelar och bestämma vilket alternativ som fungerar bäst för vår resa. Lektion 46. Gör lunchplaner. Hej, Peter. Det här är John. Jag ringer för att se om du vill äta lunch imorgon. Det är trevligt att nå ut och göra planer med vänner. Absolut. Det är viktigt att vårda våra relationer och spendera kvalitetstid tillsammans. Överväg att välja en mysig restaurang med en trevlig atmosfär för en avkopplande lunch.
Det låter som en bra idé. En bekväm miljö kan förbättra middagsupplevelsen. Det är också omtänksamt att kontrollera om Peter har några kostpreferenser eller begränsningar. Att ta hänsyn till hans preferenser visar att vi värdesätter hans behov och val. Och glöm inte att bekräfta tid och plats för lunchen. Ja, tydlig kommunikation säkerställer att alla är på samma sida. Jag är säker på att Peter kommer att uppskatta inbjudan. Det är alltid trevligt att komma ikapp över en måltid. Verkligen. Jag ser fram emot att spendera tid med honom och njuta av god mat. Lektion God morgon. 47. Ja, Välkomna jag är ny. en ny kollega. Jag heter Emily. Jag gick precis med i företaget förra veckan. Välkommen, Emily. Det är trevligt att ha dig som en del av vårt team. Vi är glada att ha dig ombord. Finns det något vi kan göra för att hjälpa dig att bosätta dig? Om du har några frågor eller behöver hjälp, fråga gärna. Vi är här för att stödja dig. Tack båda för det varma välkomnandet. Jag är glad över att vara här och bidra till laget. Vi är glada att ha dig här, Emily. Jag är säker på att du kommer att göra bra i din roll. Tveka inte att kontakta oss om du behöver vägledning eller om det finns något du vill veta om företaget. Och kom ihåg att vi alla är här för att hjälpa varandra att växa och lyckas. Du är en del av en stödjande och samarbetande arbetsmiljö. Välkommen än en gång, Emily. Lektion 48. Hälsa en besökare. Jag är från Brasilien. Jag kom hit igår. Välkommen till vår stad. Är det första gången du besöker? Tack för det varma välkomnandet, John. Ja, det här är mitt första besök i din stad. Jag hoppas att du njuter av din vistelse och har en fantastisk upplevelse att utforska vår stads attraktioner. Jag är glad att lära mig mer om den lokala kulturen och se sevärdheterna. Om du behöver några rekommendationer eller vägbeskrivningar, fråga gärna. Jag är här för att hjälpa till. Det är väldigt snällt av dig, John. Jag uppskattar din vilja att hjälpa. Det är mitt nöje. Jag vill se till att du får ett minnesvärt och trevligt besök. Tack än en gång för din gästfrihet. Jag ser fram emot att upptäcka skönheten i din stad. Du är varmt välkommen, Anna. Ha en underbar tid att utforska vår stads underverk. Lektion 49. Dela musikaliska föreställningar. Mest för skojs skull, men jag har spelat på några lokala evenemang. Det är imponerande. Det är fantastiskt att ha ett kreativt utlopp som musik. Det är en hobby jag har bedrivit i flera år. Musik ger glädje i mitt liv. Jag kan föreställa mig hur tillfredsställande det måste vara att dela din talang med andra. Absolut. Det är en fantastisk känsla att få kontakt med en publik genom musik. Har du någonsin funderat på att spela in dina egna låtar eller skapa ett album? Det har passerat mitt sinne, men jag har inte utforskat det på djupet än. Det kan vara ett underbart tillfälle att visa upp dina ursprungliga kompositioner. Du har rätt. Jag borde titta på det och se vart det tar mig.
Jag är säker på att dina vänner och familj skulle älska att ha en kopia av din musik. Det är en bra idé. Jag kommer att ha det i åtanke när jag fortsätter min musikaliska resa. Lektion 50. Välja från många alternativ. Ja, men det finns så många alternativ. Jag är överväldigad. Det är förståeligt. Ibland kan det vara utmanande att ha för många val. Jag vill fatta det bästa beslutet, men jag är inte säker på vilket alternativ som är rätt för mig. Ta dig tid och fundera över vad som är viktigast för dig. Prioritera dina behov och preferenser. Jag ska försöka begränsa alternativen baserat på mina prioriteringar och vad som stämmer överens med mina mål. Det kan vara bra att göra lite forskning och samla information om varje alternativ. Det är ett bra förslag. Att vara välinformerad kan underlätta beslutsprocessen. Tveka inte heller att söka råd från betrodda vänner eller yrkesverksamma som har erfarenhet av saken. Du har rätt. Deras insikter och perspektiv kan ge värdefull vägledning. Kom ihåg att det inte är bråttom. Ta den tid du behöver för att fatta ett genomtänkt och informerat beslut. Tack för ditt stöd och råd, Anna. Jag kommer att närma mig beslutsprocessen med ett tydligare tankesätt.